Hej och välkommen till Religion 1, 50 poäng med mig P.O. Särnammar för dig på Himmelstalunds gymnasium. Så jag på att säga Himmelstalunds utbildningscentrum heter det. Okej, vi har kommit till kristendomen och här ser vi frontfiguren från en film. Och Jesus med törnekronan som bär sitt kors mot Golgata. Dödskalleplatsen i Jerusalem. Ja, Jesus finns i olika kyrkorum, i olika kyrkor inuti då. Och här ser vi Jesus på någon plats som kanske är bekant för någon. En stor kyrka här i Östergötland. Ja, rent av den största domkyrkan i Linköping. En välkomnande Jesus, öppen famn som går ut ur en regnbåge och sen så till höger och vänster om honom så ser vi, jag tror att det är de här lärjungarna. Det är ett tyskt ord, lärjunge, som betyder ungefär elev, lärande ungdom liksom. Och här har vi Jesus på korset i samma kyrkorum, det är också i domkyrkan i Linköping. Men nu är det den lidande Jesus. Och här har vi Jesus i ett annat kyrkrum. Jag tror han är på två platser där. Han är nere, korsfäst ni ser. Och sen högst upp också, lite mer triumfatorisk. Och det här är en jättegammal kyrka som ni ser. En kyrka från 1700-talet. Habo kyrka som är målad inuti från golv. Ja, från golv höjd på väggarna till taket då. Golvet är omålat. Men hela taket är omålat andra sidan, så att det är ganska fantastiskt med det är som serierutor från ett seriemagasin liksom med text och bilder från Bibeln. Lite gammalt idag förstås, lite svårläst. Sen kan det se ut så här in i ett kyrkorum med bara ett kors. Tomt kors, den uppstående Jesus som är borta från korset. Det brukar man se i de grupper av kyrkor som vi kallar frikyrkor. Jag kommer till det lite strax vad det kan vara. Kyrkor kan ju se olika ut och här ser vi en kyrka jättestor i Östergötland, domkyrka nämligen i Linköping. Och här ser vi en lite mindre kyrka som det kan se ut på landet då, med en klockstapel bredvid. Och det är Habo kyrka utanför Jönköping. Och här har vi en kyrka ganska nära mig. Den senast byggda kyrkan vad jag vet i Östergötland. Nämligen Sankt Martin i Ekängen här 500 meter från där jag bor. Här är en annan kyrka. Ett exempel på de här vi kallar frikyrkor. Nämligen Pingstkyrkan i Mullsjö. Och här en annan frikyrka där som förr kallades missionskyrkan men idag sammanslaget med andra kyrkor och gått ut med ett nytt namn. Och man kan ju tänka sig, det finns ju olika titlar då på de här kyrkoledarna då. Man kan heta påve, biskop, präst eller pastor och då är frågan vad vi ser på bilden. Ja. Det är påven i Rom helt enkelt. Och vad heter han? Han heter Franciscus. Och han finns ju med en film nu på Netflix som heter De två påvarna. Jag rekommenderar verkligen att titta på. För vi har ju faktiskt två påvar nu. Två levande påvar. En som har avgått, Benediktus den 16:e och då den här Franciscus. På bilden ser vi... Ja, varför ser vi då? Det är inte påvar längre utan då är det biskop, präst eller pastor. Ja, det är biskopar och det är biskopar i Linköping, alla tre märkligt nog. Och precis som vi har en pensionerad påve då, Benediktus, så har vi också två pensionerade påvar, biskopar från Linköpings stift som då är då Östergötland då. Och den gamla gubben till höger är Martin Lönnebo. Det var länge samma biskop här i Linköping. Och sen har vi till vänster Martin Lind.
Och så har vi den nuvarande biskopen 2020. Det är Martin Modius. Ja, alla heter Martin och de är nu och inviger en kyrka. Kan ni gissa vilken? Ja, det är Sankt Martin i Ekängen som fick namn efter de här personerna. Kanske. Så här kan man också se ut. Och de har ju lite enklare ceremoniella kläder och de är då präster. Pastorer har vanligtvis inga ceremoniella kläder utan helt vanliga kläder. De håller gärna i Bibeln eller pekar med handen som ni ser där med fingret. Det kan vara kvinnor och män. Påvar och präster i katolska kyrkan är bara män hittills. Men i svenska kyrkan har vi ju kvinnliga präster som ni kan se på bilden. Och kvinnliga pastorer är inte ovanligt då i de så kallade frikyrkorna där, som till exempel Pingkyrkan eller dåvarande Missionskyrkan. Gudstjänster kan se väldigt olika ut också. De kan vara modern musik. Det kan vara många ungdomar samlade som i det här fallet. Det har tagit bilder ifrån en stor samling. Något som heter Nyhemsveckan där Pingströrelsen eller Pingkyrkan träffas då en gång om året utanför Mullsjö, min hemort då. Nyhemsveckan alltså. Går att googla. Så här kan det också se ut. Och ni ser att en enorm kyrka i bakgrunden är så stor så att alla människor ser ut som små pluttar eller vad ska man säga. Punkter bara. Myror kanske. Och vad är det för kyrka då? Det är Sankt Peterskyrkan i Rom som fått namn efter den lärjunge och de 12 då, som grundade kyrkan. Petrus alltså. Och där är ju påven i Rom så att säga huvudpräst, ledare för hela den romerska katolska kyrkan. Här ser vi en annan bild. Det är lite mer traditionellt svenska kyrkan då. Och ja. Vanliga frågor. Har Jesus funnits? Det är en sån här fråga. Då, ungefär som har Mohammed funnits? Har andra religionsgrundare som Buddha, Siddhartha Gautama, har han funnits? Och sådär. Och jag brukar ju säga att de här religionsgrundarna får vi kanske ändå tro att de har funnits. Då. Det blir så komplicerat att förstå religionens ursprung utan dem. Man blir hänvisad till större och komplexare förklaringar än att helt enkelt bara anta, ja, okej, han har funnits. Och Jesus är ju beskriven i Nya Testamentet. Men det är ju en källa som är ju partisk. Så att, kan man inte lita fullt ut på. Brukar man säga att man vill ha opartiska källor. Och då finns det någorlunda då. Och vi har romerska historiker som framförallt Josefus då, som beskriver den tidiga kristna rörelsen. Så att det fäster ju den kristna rörelsen, den här judiska sekten som det är från början i historien och bekräftar väl någorlunda då Nya Testamentets berättelse. Men inte några detaljer naturligtvis. Det finns andra där Jesus den kristna rörelsen nämns. Tacitus, Plinius, den yngre Suetonius och Celsus. Så Jesus har nog funnits. Men är då Jesus Guds son, världens frälsare? Det är ju en fråga, inte för vetenskapen utan för tron då. För den kristna kyrkan framförallt. Föddes Jesus år 0? Det är väl den stora frågan. Nej, garanterat nej, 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 nej. Det finns inget år 0 nämligen. Och jag ska komma till det i nästa bild. Och huvudförklaringen till det är ju att nollan inte fanns. När man uppfann den här tidsskalan då. När man började utgå från Jesus som referenspunkt då för. Som år 1 helt enkelt. Det blir år 1, inte år 0. Och
Sen är det också det här problemet att Jesus föddes inte ens år ett, utan det är en felräkning. Så att Jesus måste ha fötts tidigare, åtminstone före år 4 då man räknar med att Herodes den store dog. För man enligt evangelien, om man får tro dem då, så föddes Jesus under Herodes den store, som var en kung i Jerusalem då. Så Jesus måste ha fötts före år 4. Så Jesus kan man säga är den första och enda person som är född före sig själv, om man vill skämta till det lite. Tiden utan år 0. Ja, hur räknar man tid före standardtiden, som då är före efter Kristus, eller före efter vår tideräkning kan man också säga. Ja, i Egypten utgick man från faraonerna. Så var man född till exempel under Ramses den andres första regeringsår, så kunde man säga det som en referens liksom. Men det blir ju komplicerat, för då måste man ju veta alla som har regerat i Egypten. Man måste ha hela regeringslängden i huvudet. Ja, någorlunda i alla fall den som handlar runt omkring den tid man själv har levt. Och så måste man ju veta hur länge de har regerat med, om man ska ha reda på sin ålder till exempel. Och i Rom använder man två referenspunkter. Dels den här mytiska starten för Rom, 753 f.Kr. Det blir då år 1. Man kan också använda de som regerar i Rom som utgångspunkt. Och då kan det antingen vara kejsaren eller tidigare när Rom var en republik. Kanske man kunde använda då konsulerna då, som referenspunkt, att man till exempel var född under Probus Juniors konsulperiod. Och den är ju ganska, i allmänhet så har man då en fast tid som är konsul. Jag tror det var 4 år, ungefär som man är president då, nu för tiden. Vem bestämde att Jesus födelse skulle vara utgångspunkt för standardtiden? Ja, det var en munk, Dionysius Exiguus. 525, år 525, efter Kristus naturligtvis då, som kommer på det här då. Och det är när han försöker bestämma tiden för påsk, som är ju väldigt krånglig då. Och det märker man ju nu, att den hoppar ju fram och tillbaka lite då. Det är inte ett fast datum, utan det beror på andra saker. Och varför finns inte år 0? Det var ju det vi var inne på. Det enkla svaret är att de romerska siffrorna inte innehåller en nolla, utan den börjar ju med 1 och sen 2. Och 1 är ju i då, 2 är 2i och 5 är ett v och 10 är ett x och sådär. Men nollan kommer ju till västvärlden så småningom, men det är först på 1200-talet som en matematiker, italiensk tror jag, matematik Fibonacci blir han känd under som namn då, och han skriver en bok, Liber Abaci, eller Liber Abaci, jag vet inte riktigt hur det uttalas. Och då introduceras nollan då. Och de kommer via Marocko, som man talar om arabiska siffror. Men de siffrorna kommer förmodligen i sin tur då från Indien, där man uppfinner nollan ungefär på faktiskt 500-talet, vad jag förstått då. Ungefär då Dionysius Exiguus jobbar med att bestämma tiden, nollpunkten, eller utgångspunkten för tideräkningen. Finns det en nollpunkt? Kanske, men det finns inget helt år som är noll. Det är viktigt att komma ihåg. Nu ser jag på bilden nedan då att man har den här bilden av Jesus som föds och men det finns bara ett före Kristus, ett efter Kristus liksom. Det finns ingen noll, nolla, år noll. Och klicka gärna på länkarna som handlar lite om just siffror och hur de kommer till Europa. Kristendomen börjar, den kickar igång då, kanske inte när Jesus, ja det kickar igång på ett sätt när Jesus föds naturligtvis. Men framförallt så kickar den igång när Jesus börjar berätta om vad han tänker och tror då. Och det brukar man säga är år 28 när Jesus döps av Johannes döparen, som ni ser i bilden då. Johannes döparen
är en utav många profetliknande personer, profeter kallar man ju sådana som berättar sanningen som folk kanske inte vill höra, eller i alla fall vad de uppfattar som sanning då. Och de finns i Gamla testamentet, profetböckerna, Jeremia, Jesaja, och de brukar säga att hebreerna, israelerna, judarna är ute på fel spår, de måste vända tillbaka till Gud, följa Gamla testamentets regler, de som står i Moseböckerna, 10 Guds bud och många fler regler, man ska följa dem och göra rätta, och då kommer Gud vara god och landet kommer frodas och allting kommer vara bra. Men gör man inte det, då kommer det gå åt skogen. Och det går åt skogen. Judarnas historia är ju komplicerad och lång och full med tragik då. Och de har väldigt få självstyrande år i historien. Men det finns ett löfte av profeten att ska födas en messias, en smorde, en ny David, en ny kung liksom. Och den här tron och hoppet på messias som den är väldigt stark, och framförallt i Galileen, ett område i det här Israel-Palestina-området. Där finns det många profeter, många messiasgestalter. Och särskilt under den här tiden så var det en väldigt orolig tid när Jesus lever. Och några tror att Johannes döparen är den nya messias. Och det finns fortfarande folk idag. Jag mötte en på tåget en gång som berättade lite. Och de kallas Mandéer då. En väldigt liten grupp som tror att Johannes döparen är den riktiga messias då. De kristna tror att det är Jesus, och judarna tror inte att messias har kommit än alls då. För de tänker sig att det ska vara en ny kung David som upprättar ett nytt judiskt rike. Och det blir ju så 1948. Men någon messiasgestalt i Jerusalem och i Israel har vi ju liksom inte riktigt sett att judarna har accepterat. Men den kristna har är då Jesus. Och budskapet Johannes meddelar är ju att man ska vända om från allt det dumma. Liksom. Man ska göra som Gud säger, följa hans regler. Och ett tecken på det är att man låter döpa sig. Man begraver det gamla, tvättar av sig synderna symboliskt då i floden Jordan. Och det är i enlighet med reningsritualer som judar har haft då traditionellt. Och Jesus är en av dem som låter sig döpas på det här sättet då, fast i berättelsen så kanske det kanske inte behövs, låter man författaren av evangeliet säga liksom, det kanske inte behövs, men jag gör det ändå, säger Jesus, det ska ske. Jesus har ju samma budskap som Johannes, att man måste bättra sig. Och så har han det här budskapet om kärleken. Älskar din nästa som dig själv. Och det gyllene regeln. Allt vad du vill att människan ska göra för er ska ni också göra för dem. Så att han har ett budskap till. Som säger ja, regler är viktiga. Att följa Torah. Gamla testamentets regler är viktiga. Men det är också någon slags. Insidan är också viktig. Varför följer man regler? Det finns också en poäng där med avsikten. Undertecken Messias Kristus. Ja, i Nya Testamentet så berättas det om massor med fantastiska saker som Jesus gör. Han uppväcker Lazarus från den döda. Och det blir också en förebild av vad som senare kommer bli Jesus som får ett nytt liv efter sin död, säger evangelierna då, och säger kristendomen. Jesus botar sjuka, han stillar en storm, han går på vatten och han gör alla dessa otroliga saker, och det är ett tecken på att han är den riktiga messias och alldeles speciell då. Och Jesus ser ju sig
som Messias, men också som en Guds son, så att han har en speciell relation till Gud. Han är också människosonen, säger han om sig själv, och Guds lam. För det händer ju någonting lite mer otäckt på slutet här då. Nämligen att Jesus dör. I den här oroliga tiden så är det många messiasgestalter som råkar trilla ut. Och Jesus och judarna hamnar i en liten konflikt här med den romerska ockupationsmakten. Och Jesus blir utlämnad till romarna av de judar som finns runt templet. Som hamnar i konflikt med Jesus och hans lärjungar. Och det sker under påsken. Och då är det då judarnas påsk, Pesach, som firas till minnes av befrielse från slaveriet i Egypten då, med Moses i vassen. Och senare Moses som då pratar med fara och säger till honom, låt mitt folk gå. Liksom. Och lyckas med det så småningom. Det firar man. Och sen efter klangen av det så får man då lagarna på stentavlorna. Viktigt, viktigt. Men under påsken blir då Jesus utlämnad till romarna, dömd under Pontius Pilatus, som man säger, den kristna trosbekännelsen då. Och då borde ju allting ta slut då. Jag menar, Jesus är död, vad finns det nu mer att göra åt saken? Men det är ju inte så. Ja, och påsken blir sen då en viktig sak för kristna. Man firar påsk istället då. Att Jesus dör, men också uppstår. Det är det man firar. Man firar påsken. Jesus har uppstått, inte att han har dött då. Nu har det gått 20 minuter. Jag undrar om man kanske skulle ta en liten paus här. Och så slutar vi lite med korsfästelsen helt enkelt. Och så får det vara slut på del 1 om kristendomen.